Hej, hej. David Rudli här. David Rudli. Jag, ja, nu tände det på lite, nu glöder det och nu bubblar det i klott och koja lite grann om man säger. Nu är det på gång och jag kan säga att många är nyfikna på nya IFK Göteborg om man säger. Här är IFK Göteborg. Här är de. Kommer spela mycket idag med fyra tillslag. En, två, vänta en, tre, åtta och fyra. Tamling, tamling killar. Jag dricker lite också. Hälta tar jag och dricker lite bara. På tå, på tå. Måste känna när bollen kommer. Då tänker du känna att man det tog ett sjätte tinn om man här. Där kom bollen. Orientera sig lite. Ja, kör. Där kom. Titta, titta. Ja, mycket bra. Bra kille idag. Snabba fötter. Här gäller det att få fart på både benen och bollen om man tar. Hela tiden rörlighet, hela tiden. Klå, klå. Ny position om man tar. Inte bli tillatående. Titta. Bringer upp. Många tillslag, många. Det är klart att Tara och jag har kommit väldigt nära varandra om man tar under den här perioden. Kommer in en ny tränare då behöver ju de också ha lite någon att luta huvudet mot om man tar. Tryggheten om man tar. Det har ju fått bli jag om man tar i Tara fall. Då är vi inte nära varandra att då har vi är inte överens om allt om man säger och det är klart vi har en yrkesmättig respekt för varandra, Tara och jag. Det kan jag säga, är respekt. När man tränar kan man göra lite tå. Den har det blivit väldigt på 2000-talet att man hela tiden, att man jobbar med yttertiden. Att man på något sätt. Elden i Telakovits ögon värmer ända hit. Då kan man säga. Titta nu. Titta. Perfekt löpning. Perfekt patning där. Löpningen är bra i början. Takta ner. Inte tälla fel. Där, titta nu. Han. Handboll. En del har undrat lite grann vad jag gör i föreningen om att jag är ifrågatatt. Eller inte ifrågatatt, men undrar i alla fall vad jag håller på med. Det är detta jag gör. Det är jag som gör skillnaden.